Lektion 1. Språkkunskaper. Jag studerade japanska i förväg, det är smart. Hjälpte det dig att navigera? Ja, det gjorde stor skillnad under min resa. Jag kan tänka mig. Att kunna språket kan verkligen förbättra upplevelsen. Absolut. Det tillät mig att få kontakt med lokalbefolkningen på en djupare nivå. Det är fantastiskt. Jag tror att språkkunskaper öppnar så många dörrar när man reser. Definitivt. Det visar också respekt för kulturen. Jag vill lära mig ett nytt språk innan min nästa resa. Det är ett jättebra mål. Vilket språk tänker du på? Jag överväger spanska. Det är allmänt talat och mycket användbart. Lektion 2. Populära varumärken. Samma här. Jag hörde att Brand X och Brand Y är populära för dessa funktioner. Ja, jag har sett många positiva recensioner om dem på sistone. Det är bra att ha alternativ som uppfyller våra behov. Absolut. Jag tycker att det är viktigt att välja kvalitetsprodukter. Jag håller med. Det gör stor skillnad i prestanda och hållbarhet. Dessutom är det trevligt att stödja varumärken som prioriterar hållbarhet. Ja. Det blir allt viktigare för många konsumenter. Jag är glad över att se fler varumärken som fokuserar på miljövänliga metoder. Låt oss fortsätta att forska och jämföra våra resultat. Lektion 3. Tropiska destinationer. Jag har funderat på att åka till en tropisk destination. Det har alltid varit en dröm. Det låter fantastiskt. Tropiska stränder är så avkopplande. Absolut. Jag kan redan föreställa mig att jag slappar vid havet. Ja. Den varma solen och milda vågorna är så inbjudande. Jag vill utforska den lokala kulturen medan jag är där också. Det är en bra idé. Det ger djup till reseupplevelsen. Jag ska börja titta på potentiella destinationer och aktiviteter. Säg till om du behöver några rekommendationer. Jag ska. Jag är exalterad över att planera detta äventyr. Lektion 4. Tillgång till resurser. Redan på 1800-talet kunde bara en liten del av samhället förvänta sig att leva bra. Ja, det är otroligt hur mycket som har förändrats sedan dess. Nu har nästan alla tillgång till grundläggande förnödenheter och bekvämligheter. Absolut. Det återspeglar betydande framsteg i samhället. Det är otroligt hur framsteg inom teknik och ekonomi har hjälpt till. Ja, vi borde uppskatta de förbättringar vi ofta tar för givna. Jag tror att det är viktigt att fortsätta arbeta för jämställdhet för alla. Jag håller helt med. Varje individ förtjänar en anständig livskvalitet. Låt oss fortsätta att förespråka för de behövande. Lektion 5. Hälsosamt mellanmål. Paprika och andra grönsaker är bra mellanmål. Ja, de är hälsosamma och fyllda med vitaminer. En varning om potatischips är att de kan vara ohälsosamma om de konsumeras för ofta. Absolut. De är läckra men inte det bästa valet för mellanmål varje dag. Jag föredrar att ha hälsosammare alternativ till hands, som färska grönsaker.
Det är ett smart tillvägagångssätt. Allt handlar om balans i vår kost. Exakt. Jag tror att det är viktigt att njuta av godsaker med måtta. Ja, och att införliva mer frukt och grönsaker kan förbättra den allmänna hälsan. Låt oss göra en plan för att laga några hälsosamma mellanmål tillsammans. Lektion 6. Betalningsschema. Ja, vi föreslog standardbetalningsplanen på 30 dagar. Finns det ett problem med det? Jag är inte säker. Jag skulle vilja bekräfta att det fungerar för alla inblandade. Det är vettigt. Tydlig kommunikation är nyckeln i affärstransaktioner. Absolut. Jag vill se till att alla är på samma sida. Det är alltid bättre att ta itu med potentiella problem i förväg. Ja, det kan spara många missförstånd senare. Jag kommer att följa upp teamet för att få deras feedback. Stor. Låt oss se till att detta går smidigt för alla. Lektion 7. Utforska havet. Och jag har hört bra saker om Seaside. Vilka aktiviteter finns att göra? Det finns så många alternativ. Du kan njuta av de vackra stränderna och vattensporter. Det låter fantastiskt. Jag skulle älska att testa paddleboard eller kajakpaddling. Ja. Utsikten från vattnet är fantastisk. Hur är det med lokala attraktioner? Något mer värt att kolla upp? Definitivt. Det finns charmiga butiker och utsökta fisk- och skaldjursrestauranger. Det låter som perfekta tillägg till en stranddag. Jag tror att vi borde planera en resa dit snart. Jag är med. Låt oss börja organisera vårt äventyr. Lektion 8. Laga mat tillsammans. Jag tänkte att vi borde ha en matlagningsstund tillsammans någon gång. Det låter som en plan. Vi kan utbyta recept och matlagningstips. Absolut. Det blir ett roligt sätt att lära av varandra. Ja. Dessutom kan vi njuta av en utsökt måltid efteråt. Jag kan inte vänta med att testa några nya rätter tillsammans. Jag också. Har du några specifika recept i åtanke? Jag funderade på att göra en hemmagjord pastarätt. Det låter fantastiskt. Jag skulle älska att lära mig att göra pasta från grunden. Låt oss bestämma ett datum och börja planera vår meny. Lektion 9. Komma igång. Säg till om du behöver hjälp med att komma igång med ditt projekt. Det uppskattar jag. Ibland är det svårt att hitta rätt riktning. Jag förstår. Brainstormning-idéer kan verkligen hjälpa dig att klargöra dina tankar. Ja, att ha någon att studsa idéer ifrån gör stor skillnad. Jag ger gärna mitt perspektiv när du behöver det. Det skulle vara jättebra. Jag tror att samarbete ökar kreativiteten. Exakt. Det är alltid trevligt att få stöd under processen. Jag kommer definitivt att höra av mig när jag är redo att dyka in. Ser fram emot det. Låt oss skapa något fantastiskt tillsammans. Lektion 10. Näringsmedvetenhet. Många populära böcker rekommenderar dieter som inte innehåller tillräckliga mängder näringsämnen.
Det är oroande. Det är viktigt att ha en balanserad kost. Absolut. Istället bör vi fokusera på hela livsmedel rika på vitaminer och mineraler. Ja. Det är viktigt att prioritera hälsa och näring i våra måltider. Jag tror att utbilda oss själva om mat är nyckeln till att göra bättre val. Definitivt. Kunskap ger oss möjlighet att leva hälsosammare liv. Låt oss dela våra näringsrika favoritrecept med varandra. Det är en bra idé. Jag ser fram emot att utforska nya alternativ. Tillsammans kan vi uppmuntra varandra att äta bättre. Lektion 11. Umgås med husdjur. Tror du att våra husdjur behöver mer socialisering? Definitivt. De kunde få nya vänner och njuta av olika upplevelser. Ja, socialisering är avgörande för deras lycka och beteende. Jag håller med. Det hjälper dem att bli välanpassade och mindre oroliga. Har du funderat på att ta dem till en djurpark? Det är en bra idé. Det skulle vara en perfekt plats för dem att interagera. Dessutom kunde vi träffa andra djurägare och dela tips. Ja. Det är alltid trevligt att få kontakt med andra djurälskare. Låt oss planera en dag för att ta ut dem. Lektion 12. Regniga dagar. Det ösregnar ute idag. Ja, regnet är riktigt tungt. Perfekt väder att vistas i. Absolut. Det är en bra ursäkt för att njuta av mysiga inomhusaktiviteter. Jag älskar att krypa ihop med en bra bok eller titta på film på dagar som denna. Det låter perfekt. Vi kanske kan ha ett filmmaraton senare. Jag skulle älska det. Vi kunde göra lite popcorn och bli bekväma. Ja. Det är det perfekta sättet att tillbringa en regnig eftermiddag. Låt oss välja några filmer att se tillsammans. Låter som en plan. Jag kan inte vänta med att koppla av och njuta av dagen. Lektion 13. Kundtjänst. Det låter bekvämt. Kan de göra mer än att bara svara på frågor? Ja, de kan hjälpa till med bokningar och ge rekommendationer. Det är jättebra. Det gör upplevelsen mycket smidigare för kunderna. Absolut. Bra kundservice kan verkligen öka tillfredsställelsen. Jag uppskattar företag som gör det lilla extra för att hjälpa till. Jag också. Det visar att de värdesätter sina kunder. Jag känner mig alltid mer benägen att återvända till en plats med utmärkt service. Ja, det bygger lojalitet och förtroende över tid. Låt oss se till att stötta företag som prioriterar bra service. Lektion 14. Planera en utflykt. Vad tycker du? Låter bra för mig. Hur tar vi oss dit? Jag tror att vi kan åka kollektivt. Det är ganska bekvämt. Det låter som en plan. Det kommer att spara oss besväret med parkering. Exakt. Dessutom kan vi koppla av och njuta av åkturen. Vet du vilken buss eller tåg vi ska ta? Ja, jag kollade. Det finns en direktrutt som tar cirka 30 minuter.
Perfekt. Låt oss se till att gå tidigt för att undvika förseningar. Bra idé. Jag är exalterad över vår utflykt. Jag också. Det kommer att bli ett roligt äventyr. Lektion 15. Presentationstips. Det ska jag definitivt prova. Har du testat att experimentera med presentationsstilar? Ja, det har jag. Att förändra mitt sätt att presentera gjorde verkligen skillnad. Det är intressant. Vilka tekniker har du funnit effektiva? Jag har gillat att använda bilder och interaktiva element för att engagera min publik. Det låter som ett bra tillvägagångssätt. Det håller folk intresserade. Absolut. Jag tror att det ökar förståelsen och retentionen. Låt oss planera ett träningspass tillsammans för att dela idéer. Jag skulle älska det. Det kommer att hjälpa oss båda att förbättra våra färdigheter. Ser fram emot att samarbeta kring våra presentationer. Lektion 16. Matförvarning. Kylskåpet är där vi förvarar maten som behöver förvaras kall. Ja, det är viktigt för att bevara fräschören och förhindra förstörelse. Vi förvarar frukt, grönsaker, mejeriprodukter och matrester där. Absolut. Det hjälper oss att hålla en hälsosam kost. Ett välorganiserat kylskåp kan göra måltidsförberedelser så mycket enklare. Jag håller helt med. Det sparar tid under hektiska veckor. Låt oss se till att rensa och fylla på lager regelbundet. Bra idé. Det kommer att hålla vårt kylskåp effektivt och rent. Jag är sugen på att testa några nya recept med färska ingredienser. Lektion 17. Hotellerbjudanden. Visst, jag ska kolla några webbplatser kända för sina hotellerbjudanden. Det låter bra. Att hitta de bästa priserna kan verkligen spara oss pengar. Absolut. Jag ska jämföra några alternativ för att se vilka som ger bäst värde. Ja, det är alltid bra att läsa recensioner också. Jag håller med. Kundfeedback kan ge värdefulla insikter. Dessutom hjälper det oss att undvika obehagliga överraskningar. Exakt. Jag ska se till att dela mina resultat med dig. Jag kan inte vänta på att se vad du upptäcker. Vi planerar den perfekta semestern tillsammans. Lektion 18. Att övervinna utmaningar. Det finns sätt att övervinna utmaningar i livet. Det kräver bara kreativitet och ansträngning. Absolut. Har du några tips på hur man hanterar hinder effektivt? Jag är villig att prova allt som kan hjälpa till att förbättra situationen. Det är rätt tankesätt. Att vara öppen för nya lösningar kan leda till stora genombrott. Ja. Ibland är ett nytt perspektiv allt du behöver för att hitta en väg framåt. Exakt. Att samarbeta med andra kan också ge ovärderliga insikter. Jag håller med. Att dela idéer leder ofta till innovativa lösningar som vi kanske inte tänker på ensamma. Och att reflektera över tidigare erfarenheter hjälper oss att undvika liknande fallgropar i framtiden. Ja, att lära sig av misstag är en avgörande del av personlig utveckling. Lektion 19. Hälsa och miljö. Hälsa och miljö är nära sammankopplade. Tycker du inte?
Absolut. Att ta hand om vår planet påverkar vårt välbefinnande direkt. Dessutom stöder ekologisk mat ofta både personlig hälsa och miljömässig hållbarhet. Ja. Att välja ekologiska produkter kan minska skadliga kemikalier i våra kroppar och mark. Det är fascinerande hur våra val kan påverka både vår hälsa och ekosystemet. Verkligen. Att äta lokalt producerad mat hjälper också till att minska vårt koldioxidavtryck. Det är sant. Att stödja lokala bönder är ett underbart sätt att bidra positivt. Dessutom främjar det samhällskontakter och stärker lokala ekonomier. Jag tror att små förändringar i våra dagliga vanor kan leda till betydande effekter. Lektion 20. Perspektiv på tillvaron. Inte jag, inte i denna livstid. Jag har min övertygelse på plats. Ingen chans faktiskt. Det finns många perspektiv på tillvaron idag. Det är sant. Det är fascinerande att utforska olika ideologier och övertygelser. Ja, att förstå olika synpunkter kan vidga våra egna vyer. Jag tror att det är viktigt att respektera olika åsikter, även om vi inte är överens. Absolut. Sunda diskussioner kan leda till personlig tillväxt och djupare förståelse. Och det är viktigt att kritiskt utvärdera vad vi tror på och varför. Ja. Att utmana vår egen tro kan leda till starkare övertygelser. Jag uppskattar att ha samtal som tänjer på våra tankegränser. Lektion 21. Mod och styrka. Du har varit ett kraftorn, visat mer mod än jag någonsin drömt om fanns. Det är den finaste komplimang jag kan få. Det betyder mycket för mig. Ja, din motståndskraft i att möta utmaningar inspirerar omgivningen. Tack. Jag tror att vi alla har styrkan att övervinna hinder. Absolut. Det krävs en hel del mod för att konfrontera rädslor direkt. Ja, och ibland, att bara vara där för andra är en handling av mod. Jag håller helt med. Att stötta varandra under tuffa tider bygger starka band. Det gör det verkligen. Tillsammans kan vi möta allt som kommer i vår väg. Jag är tacksam över att ha någon som du i mitt hörn. Lektion 22. Vikten av etikett. Många människor inser inte vikten av etikett förrän den börjar försvinna. Det är sant. Goda uppföranden tas ofta för givet i dagens snabba värld. Ja, etikett främjar respekt och förståelse i våra interaktioner. Absolut. Det skapar en trevligare atmosfär för alla inblandade. Jag tror att små gester, som att säga snälla och tack, räcker långt. Definitivt. Dessa enkla ord kan ha en betydande inverkan på någons dag. Det är fascinerande hur etikett kan spegla våra värderingar och kultur. Ja. Att upprätthålla dessa traditioner är avgörande för ett harmoniskt samhälle. Jag hoppas att fler människor börjar uppskatta skönheten med gott uppförande. Lektion 23. En enkel hälsning. Jag gick fram till henne och sa hej, och hennes ansikte förändrades direkt.
Det låter spännande. Vad hände sedan? Flickans ansikte lyste upp och hon log varmt mot mig. Det är underbart. Ett leende kan verkligen lysa upp någons dag. Ja, det kändes som att en koppling skapades i det ögonblicket. Det är otroligt hur en enkel hälsning kan skapa sådan glädje. Jag håller med. Det visar kraften av vänlighet i våra dagliga interaktioner. Exakt. Små gester kan ha en bestående inverkan på andra. Jag är glad att jag tog mig tid att nå ut till henne. Lektion 24. Utvecklande konversationer. Nu för tiden dyker det upp nya områden inom det sociala livet, särskilt i samtal. Ja, det är fascinerande hur kommunikationsmetoder har utvecklats över tiden. Människor är mer öppna för att diskutera olika ämnen än någonsin tidigare. Absolut. Denna öppenhet kan leda till meningsfulla utbyten och kontakter. Jag tror att det är viktigt att ta upp både allvarliga frågor och lättsamma ämnen. Definitivt. En blandning av konversationer håller sociala interaktioner balanserade. Det är också kul att se fler diskussioner om psykisk hälsa och välbefinnande. Ja, att bryta stigmat kring sådana ämnen är avgörande. Jag är spänd på att se hur dessa konversationer kommer att fortsätta att utvecklas. Lektion 25. Tvättaviseringar. Kommer jag att få ett meddelande när min tvätt är klar för hämtning? Ja, de flesta tjänster erbjuder aviseringar via appar eller sms nu. Det är otroligt bekvämt. Jag älskar att hållas i ögat. Absolut. Det sparar tid och säkerställer att du inte glömmer din tvätt. Jag uppskattar teknik som gör vardagliga sysslor lättare. Ja, det är otroligt hur mycket effektivare saker har blivit. Jag kan inte vänta med att testa den här tjänsten. Du kommer att älska bekvämligheten. Det förenklar verkligen livet. Jag ser fram emot att aldrig mer behöva oroa mig för tvätten. Lektion 26. Fördelar med digital läsning. Att läsa böcker låter avkopplande, särskilt i digitalt format. Ja, det är det. Vilka andra fördelar har du märkt av en digital läsupplevelse? Tja, bekvämligheten med att bära flera böcker i en enhet är fantastisk. Absolut. Det är så enkelt att växla mellan titlar när som helst. Dessutom kommer digitala böcker ofta med funktioner som justerbara teckenstorlekar. Ja, det är bra för att göra läsningen bekvämare för alla. Och många plattformar låter dig markera och ta anteckningar enkelt. Exakt. Det förbättrar inlärningsupplevelsen och hjälper till med retention. Jag är också ett fan av tillgänglighetsalternativen för personer med synnedsättning. Lektion 27. Lokala delikatesser. Hej, har du provat några intressanta lokala rätter under dina resor? Ja, det har jag. Jag smakade nyligen fantastisk gatumat som var full av smak. Det låter härligt. Vad slutade du med att prova? Jag hade dessa kryddiga tacos som toppades med färsk salsa och avokado.
Det låter jättegott. Jag älskar hur lokala rätter ofta speglar kulturen. Absolut. Mat är ett så bra sätt att uppleva en plats. Har du testat några desserter eller snacks när du var där? Ja. Jag hade en traditionell efterrätt gjord på kokos och ris, och den var himmelsk. Jag måste lägga till den på min lista över rätter som jag måste prova. Lektion 28. Jobbmöjligheter. Jag har letat efter jobbmöjligheter inom mitt område på sistone. Det är jättebra. Har du hittat några lovande? Ja, jag hittade några intressanta positioner som passar mina kunskaper. Det låter spännande. Vilken typ av roller överväger du? Jag tittar på positioner inom marknadsföring och projektledning. Det är båda fantastiska områden med stor potential för tillväxt. Exakt. Jag känner att jag verkligen skulle kunna påverka inom dessa områden. Jag tror att du kan. Din erfarenhet skulle definitivt lysa igenom. Tack. Jag hoppas på att landa något snart. Lektion 29. Historisk kontext. Det brukade vara i guld, och påven, som är suverän, har en betydande roll i Vatikanen. Det är fascinerande. Vatikanen har en så rik historia. Ja, vi pratar om århundraden av tradition och inflytande. Absolut. Vatikanen är ett centrum för konst, kultur och religion. Det är otroligt hur mycket makt och rikedom som har förknippats med det. Jag tycker att det är spännande hur påvedömet har utvecklats över tid. Ja, det speglar bredare förändringar i samhället och politiken. Jag skulle gärna vilja lära mig mer om dess historia. Vi borde planera ett besök för att se det från första hand. Lektion 30. Smärtlindringsalternativ. Ja, de har en mängd olika smärtstillande medel tillgängliga. Det är bra att veta. Är det något specifikt du behöver? Jag har haft en del huvudvärk på sistone, så jag kanske testar något nytt. Du bör definitivt fråga apotekspersonalen om rekommendationer. Jag ska. Det är alltid bra att få professionella råd. Exakt. De kan föreslå de bästa alternativen för din situation. Jag uppskattar att du tittar efter mig. Naturligtvis. Jag vill se till att du snart mår bättre. Jag ska berätta vad jag får. Lektion 31. Morgonrutiner. Hur ser din morgonrutin ut? Jag vaknar, stretchar och borstar sedan tänderna. Det låter som en uppfriskande start på dagen. Ja, det hjälper mig att känna mig energisk och redo för vad som än kommer härnäst. Jag borde försöka stretcha på morgonen. Jag hoppar ofta över det. Det gör verkligen skillnad. Det väcker dina muskler. Jag lägger till det i min rutin. Vad gör du efter att du borstat tänderna? Jag njuter vanligtvis av en hälsosam frukost för att fylla min dag. Det är smart. En bra frukost är så viktigt. Lektion 32. Modeval. Vad sägs om slim fit jeans? De är mer skräddarsydda och kan lösa det problemet.
Det låter som en bra idé. De ser ofta mycket bättre ut. Ja, de kan verkligen förbättra din övergripande silhuett. Jag har märkt att de sitter bekvämare också. Exakt. Dessutom kan de kläs upp eller ner för olika tillfällen. Jag älskar den mångsidigheten. Jag måste prova ett par. Låt oss shoppa tillsammans. Jag hjälper dig gärna att hitta rätt passform. Det låter kul. Jag uppskattar ditt stöd. Vi kommer att göra en bra dag av det. Lektion 33. Utforska en ny stad. Innan vi går har jag hört bra saker om det. Det är en vacker stad. Det har jag också hört. Vad är du mest spännande att se? Jag kan inte vänta med att utforska de historiska platserna och det lokala köket. Inte jag heller. Matscenen ska vara fantastisk. Ja, jag har läst om några fantastiska restauranger vi borde prova. Låt oss göra en lista över platser vi vill besöka. Det är en bra idé. Vi kan planera vår resplan tillsammans. Jag är exalterad över att uppleva allt som staden har att erbjuda. Det kommer att bli en oförglömlig resa. Lektion 34. Fantasifulla scener. Han kom ut med en stor hög hatt på huvudet. Det låter konstigt. Vad gjorde han? I ena ringen var det små djur som utförde trick. Au. Det måste ha varit en syn att se. Ja, det var ett riktigt spektakel, full av färg och spänning. Jag kan bara föreställa mig glädjen det gav publiken. Det skapade definitivt en magisk atmosfär. Jag älskar evenemang som väcker förundran och kreativitet. Låt oss hitta fler sådana evenemang att delta i. Lektion 35. Hälsoproblem. Även de som inte skadades allvarligt i explosionen blev senare mycket sjuka. Det är tragiskt. Det är alarmerande hur strålningsexponering kan påverka hälsan. Ja, många människor är omedvetna om de långsiktiga konsekvenserna. Det är en påminnelse om hur viktiga säkerhetsåtgärder är. Absolut. Medvetenhet och utbildning kan rädda liv. Jag tror att vi måste förespråka bättre säkerhetsprotokoll. Definitivt. Det är avgörande att skydda samhällen från sådana risker. Låt oss hålla oss informerade och dela denna kunskap med andra. Jag håller med. Tillsammans kan vi göra skillnad. Lektion 36. Tydlighet i datum. Det är viktigt att ta med exakta datum i våra planer. Ja, det vore jättebra. Det ger klarhet till allt. Tror du att det hjälper till att undvika förvirring senare? Absolut. Tydliga datum håller alla på samma sida. Vilken metod föredrar du för schemaläggning? Jag gillar att använda digitala kalendrar. De påminner mig om viktiga datum. Det är smart. Jag använder fortfarande en fysisk planerare ibland. Det är något tillfredsställande med att skriva ner det. Jag håller med. Det känns mer personligt så.